Hej allihopa! Nu ska vi spela eldvatten. Men vi har tyvärr börjat om på eldvatten. Det är orsaken till samma sak. Vi har, jag har börjat om på det här bilspelet. Du har börjat om. Ja, jag har börjat om på det här bilspelet. Det var samma sak. Firefox funkar inte. Så vi behöver börja om. Alltså inte alla spel. Men i alla fall några. Mm. Och hörni, jag vet att det kanske är jul nu. Jag har inte badat eller någonting. Men det kanske är jul för er eller någonting. Ja. Men det är sommarlov nu. Så jag har bara tvättat ansiktet. För det är så otroligt varmt. Jag kan inte gå ner och bada. Ja, men jag vill också säga förlåt. Till alla som har väntat på mig. Jag har varit borta i 3,5 veckor nu. Och jag är verkligen, verkligen ledsen för det. Det har varit kaos hos oss. Alltså inte kaos som att det är kaos. Utan kaos som att det kommer gäster. Och vi har varit hos mormor och morfar. Och vi har rest med båt och sådär. Och bland annat jag har fått en hjärnskakning. Så det är därför vi har varit borta. Men i alla fall. Nu kommer vi hoppa in i eld och vatten. The Crystal Temple. Alltså inte samma som vi spelade förut. Exakt, för vi tappar lite lusten. Den här, som ni ser där. Det där är portaler. Exakt, det är portaler. Himla mål. Det såg både... Ja. Okej, vi börjar med den. Okej, vi börjar med den här. Beginners. Ja. Börja. Börja? Ja, vatten. I don't know. Jag tror det. Och. Nej, jag är... Jag är... Ja, jag är. Jag är vatten. Oh, men nej! Wee! I'm so much faster. Jag är vatten, bara som ni vet. Som i förra spelet. Men ni tänkte ju liksom där att det var dåligt att han var långsam på den där. Men det gör också så att om den är liksom så. Mm. Ni kanske inte ser nu. Så. Mm. Då kan han gå upp på den. Vi förstår inte vad du säger nu. Titta, om den där isgrejen är så, då kan du gå upp på den, men jag kommer bara glida ner. Aha. Hoppas det syndes nu i videon. Att jag liksom gjorde så. Sätt upp handen. Nej, du skämtar. Ja, jag kommer ganska upp dit ganska fort. En nerf, det är nerf skott in där. Vem ska släppa in vem? Jag kan släppa in dig. Okej. Okay. Det här är gröna dör vi båda. Ja, precis som det svarta är förut. Nu bara vi av. Jag snabb nog. Skriv vad ni tog. Jag var snabb. Jag var snabb i övertid. Det där, vi blev inte ens inlåsta. Vi är ju bäst. I am the one. Är den? Ja. Okej, beginners. Börjare. Men hörni, om ni vill hitta det här spelet så är det på fri. Vi spelar... Alla våra spel på fri. Inte alla, vi kommer att börja spela Minecraft och Roblox. Fast det är att vi inte har en sån här egen dator. Exakt, dator som har Minecraft och Roblox. Eller jo, vi har en som har Roblox. Men så här, det är inte den här. Du släpper upp mig. Vad hände? Så. Måste vi köra om den här banan? Men alltså vad händer det? Hörni, tittare, såg ni det där? Såg ni det där? Ja, det var just. Retrial. Nej, den. Men det var ändå ganska bullshit att vi behövde börja om banan för ingenting. Mm. Jag tyckte jag var bullshit. Jag är dock inte lika laggig som laggig. Vi är inte sponsrade på den här sidan. Men vi kommer skapa en sommarlåt, men jag tror att det kommer bli nästa år. Flera år tror jag. Men vad heter det? Det är för att släppa. Gå av dem.
det är för att liksom vi kan inte göra sommarlåt. Vi har inte tid. Det är för pengar. Nej, jag vet inte, det är ju sommarlov nu. Så då kan vi inte göra sommarlåt. Då kommer vi inte hinna. Så det blir nog nästa år, men vi kan nog öva på den det här året, så att vi kan sången när, alltså vi skriver upp sången och vet exakt hur den ska gå när vi skriver upp den. Vad hände? Det där var ju bara jag tror att vi inte får bara vara en minut, för det stod 59 och jag vet. Ja, och jag tror att vi måste klara det här annars får vi under en minut. Annars får vi mindre än F. Wait, vad är det ens? Men du skulle ju. Men alltså, varför ska du alltid? Men för en gång kung, alltid kung, som jag brukar säga. Men din... Jag kunde ju inte komma in. Det är spekt. Men alltså skynda nu, August. Men Elin, det är du som trycker ner den. Jag kunde inte gå in i ja, den. Fast... Jag ner den. Det är tysk. Det är tysk. Vi kommer inte kunna. Vi kommer inte hinna. Kanske inte du, men jag visar min värdighet om jag kan. Nej. Nej, vi kommer... Det är ingenting annat. Ja. Va? Det är inte fel. Men vad händer då? Inget. Det var en dörr. Fast vi får F. B. Tänk om jag hade fått F. Jag Då skulle jag ha kört om. Då skulle jag ha kört om. Jag skulle ha kört om. Jag är inte ledsen. Utan jag, det kliar bara jättemycket i ögonen. Ja. Men vad? Vad händer? Vi är ganska irriterande. Ja, hörni, kan ni skriva vad som händer? Vi kan inte bugs. Se. Jag tog bugs. Men jag vet inte ens om ni kan se heller. Varför skulle de kunna säga att vi inte kan se? Är de synska? Nu gör de inte. Alltså, du låter sköta mig allt jobb. Ta inte i så att du spricker nu, min herre. Du får ta den där. Jag ska. Du kan notera 90 grader, okej. Okay. Alltså jag trodde man bara skulle radera den 10. Tyvärr. Och här ska man... Den ska hitåt. Nej. Men var det den ska hitåt? Nej, den skulle hitåt. Blä. 100 grader hitåt. Nej, den skulle... Vart skulle den? Dit. Nej. Vänta, va? Vadå, i andra okay. Hållet? Är det hjälp mig? Okej. Okay. Den var snabbt. Ser du hur mycket snabbare det går om vi hjälps åt? Lite tillbaka. 5 grader tillbaka. Nej, det där var 10. Good luck. Är det slutar försöka stå i rampljuset? Nej. Det borde vara... Åh, nu ser jag. Du ska rikta in den där. Good luck. Good to hörni, alltså. Det där... Vi är lite så här... Vi är lite störa, så ni kanske listar ut det. Ni kanske listar ut det. Ska vi köra om? Men det ser så special ut. Ja, det ser ut som typ A+. Det ser ju coolare ut än A. Är det någon mer än oss som har reagerat på det? Vad kommer vi kommer dit? Ja, och jag slår på talarna så blir det lite på talarna. Jag öppnar den på dem. Men varför stänger du? Om du stänger på talen, du får fixa på talen. Nej. Är det legal? Vi kommer typ få se på den här. Det är ditt fel. 90 grader, sa han. Jag utvidgade... Det redan gått 30 sekunder. Jag utvidgade speciellt att man skulle ta den just 90 grader. Du ska gå där. Det är till och med en diamant som du ska gå där. Jag kommer att se... Oj! Jag
som vanligt, August gör allt jobb. För inget. Jag tror inte vi ska in. Då vi tar den av det var. Men. I'm so much faster than you. Ja. Vänta va? Men alltså seriöst, vad? Vi gör allting mycket snabbare nu. Okay. Jag kanske inte ser det för att jag tror att det är så hårt. Du går ner direkt då. Här var ju 30 sekunder minst. Du skulle ta en. Jag ska. Jag sa du skulle. Men hur kan jag trycka hitåt och den ändå går åt andra hållet? Men! Fusk. Inte vet väl jag, men inte vet väl du. Vi är alla sammankopplade igen. Sammankopplade. Jag tror att det är lättare för dig. Va? Ja, du ska ta den av diamanten. Så det går. Ja. Nej, precis en minut och en sekund. Alltså det var inte... Du körbade det på sekunden. Titta, nej! Jag hade fått be om det. Inte varför det. Men i kött på alla sidor. Alltså det här var, gjorde vi ju alltid såklart med mening. Det är ju det ser cool. Och de här... Okej, vi kanske inte är världens bästa på det här, men vi fick i alla fall coolt pris. Ja, det är det enda vi bryr oss om. Har du någonsin sett någon som har blivit mer om coolt än oss? Nej, tror du inte. Titta. Du ska. Nej, kör väl. Sen får du skynda dig upp och köra upp isen igen. Men ja! Du är den sämsta hissföraren jag vet nu. Lämna den halvvägs i isen bara. Du får klara själv. Nej. Vänta, vi måste den får du ta. Ja, jag vet hur man ska ta den. Jag vet hur man ska ta den. Men inte nu. Nej! Nej. Edvin. Edvin, gå dit och ställ dig på den lila. Det är meningen att du ska göra det. Jag kom på det här. Titta på det här. Jag behöver komma och läsa upp för dig. Alltså i alla fall i förra så var det så. Vi kommer inte hinna. Vadå inte hinna? Du tog ju den diamanten. Ja. Och vi kommer inte hinna. Men då brukar vi alltid få A. Vadå vi kommer inte hinna. Hinna till vadå? Okej, nu har vi en gissningstävling i kommentarerna. Vad kommer vi inte hinna till? Men alltså, det var ju bara den gröna diamanten. Vi får ha. Det var alla stora diamanter. Nej. Du, vi behöver gå tillbaka till början. Why? Shit, vi slår vårt rekord i långsamhet. Men vi kommer ju få sämre än C nu. Vi kommer få A. Nej. Mm. Okej, om vi inte får se och inte mindre, tror jag att vi kommer få B. A. Topp A. A på listan. Högst B, tror jag. C. Men hur kunde vi få B där? Det är för att vi tog diamanten. Men nej! Och sen en till orden här. Jag lovar att vi inte hade tagit diamanten. Där vi får se. Okej, vi är inte på samma ställe. Edvin, lyssna på mig. Du har vinsten precis vid dig. Det var att du behöver ta det. Nej. Okej. Lira kopparna. Du måste fylla ner den. Jag gör det. Tittar på min sida. Får du se om. Lira kopparna. Varför ska jag öppna allt åt dig? Så som att jag gör allting åt dig. Så att jag kan fixa till dig. Men ska jag inte fixa till dig? Jo. Yeah. Jag hjälper också mig, för du måste komma hit till mig. Vänta. Du måste bli med kraft. Nej.
Den kraften du hoppar in med kommer komma ut med. Okej. Okay. Nu måste du upp där. Men skämtar du? Vad händer om du hoppar upp på den där vita? Pröva att hoppa upp i den vita. Nej! Det är inte jävla... Men det kommer se jättemycket. Det kommer nog bygga in i väggen. Nej, jag kommer teleporteras. Ja, men det där vita. Svarta leder dit. Men tyst! Det blir inte så trevligt för videon. Men... Vad är det? Jag tänker att du behöver mer fart. Då ska jag... Så här. Nej, det här funkar ju mycket bättre. Så du behöver stå på den här knappen. Ja, det är jag ju som ska göra det. Ställ upp knappen. Det här är världsgård i långsamt. Det här är inte vårt. Jag kan svika det. Men... Men åh, men du gick fram och tillbaka på knappen. Sen gick jag på den. Och sen ja, men... efter den här banan kommer vi tyvärr sluta. Vi hade tyvärr inte mer tid. Oj, jag gick ingenting. Kan vi få sponsorer av Fyr? Skriv i chatten. Snälla Fyr, ge dem sponsor. Vi vill ha sponsor. Och det hade varit roligt om vår första sponsor var ett ganska okänt spelbolag. Igen. Alltså det finns, det är typ som Roblox, det finns jättemånga spel. Fridå, att Roblox är 10 gånger kännare då. Men gå på knappen direkt nu, för jag hoppar. Men nej. Broga game. Jag kommer tillbaka. Okej. Okay. Okay. Tryck på den vita knappen, bro. Och vad skulle det hjälpa dig? Komma ut eller? Jag förstår inte hur ni ska få skruva ihop det. Du ska komma hit så. Eller hur skulle jag visa att man får skruva ihop det? Men vänta nu här. Vänta, om jag kan komma som kraft in i den här portalen. Så jag studsar upp kan man vara där. Vi kan testa. Ja, det kommer inte gå, men okej. Då ser du trycka ditåt. Ja. Nej, det funkar med att trycka ditåt. Gå på den här nivå. Alltså, vad ska du göra här? Gör så här. Gå på den här nivå. Gå med lite. Kan du? Gå på den här nivå. Gå med lite. Demma ger för dig. Här. Vänta, hur ska vi göra här? Tror mig, jag kan inte tänka nu. Jaha, den vita knappen! Ja, den låser upp den. Nu behöver gå där. Då behöver jag gå där. Men hur ska du komma till din portal? Alltså, det är din... Om vi går så. Vänta. Men där, du kan låsa upp allting om igen. Nej, vänta. Alltså, jag tror inte vi gör rätt nu, men titta, du kan ju fixa allting. Tryck på den lila. Nej, då kommer jag ju bara dit. Och sen kan jag gå över. Möjligtvis. Bara. Nej, jag kan gå in i den. Okej, okay, kör. Kör, det här kommer säkert att stå. Jag tror inte det är rätt väg. Särskilt när man tittar på tid. Visan så förmodligen kommer jag oss. Vi kommer få mindre än C. Det är impossible. Alltså, det är typ omöjligt. Men vi kommer ändå få det. För vi är som noob. Vi okay. Kanske inte är noob. Kom men vi hit då och ställ på den. Ska jag komma hit? Det känns som att jag är alltid mot det. Det känns som att jag är tjänt. Edwin, sluta. Patetisk. Sluta gnälla och gör som jag säger. Det är exakt. Edwin, hoppar nu ett. 2, 3. Boing. Talens. Nej. Nej. Tänk att vi behöver avsluta med det här.
Men nu inser jag ju att jag behöver inte gå där. Jag kan börja från slutet. Jag har insett min magi. Förut tog det. Förut så dog. Jag gillar den där musiken. Förut så dog det inte. Okej. Okay. Jag är lite trött alltså. Jag sov inte så bra i natt. Säkert. Eller jag vaknade till sex. Jag vet inte vad det är så säkert. Så då. Okej. Okay. Vi behöver sluta nu. Ja, hej då. Hej då. Jag ska bara vi kommer göra en YouTube-video oftare, jag lovar. Hej då. Farväl. Bra sagt, min broder.